det kanske räcker så vi kan skicka er till Amerika. Ja, vi tänkte att det kanske skulle bli lite lugnare här i Lönneberga då. Emil är en bar gosse. Vi älskar han precis som han är. Ja, vi får ju tänka lite på amerikanerna också. Ja, det har inget ont gjort oss, så varför skrev vi inte ibland på som Emil? Nina, ge dig ut i lärkon och mjölk, du. Det är ändå du förstår på. Vi ska strax sätta oss upp och vi håller oss under wet i det då.